Yes, då var, vad hette vi nu då? Det är Prim. Då var Prim här, Prina. Prina. Eftersom ena halvan av Linsö inte kan närvara så har jag bjudit in en guest artist här va? Head coach Priya. Hur känns det Priya? Ja, men det känns bra. Jag är väldigt nöjd faktiskt över vad vi har åstadkommit den här turneringen. Som vi sa igår så hade vi ju tre matcher som var kanske... Ja, de var, det var inte gott det där motståndet som vi kanske ville ha. Vi spelade väldigt bra, redo. Idag fick vi däremot annat motstånd och vi spelade bra den här matchen. Men vi förlorar med, på några små misstag så. Men annars så har vi spelat det riktigt bra idag tycker jag. Vad har vi för motstånd att möta nu då? Ja, nu har vi Sundsvall här nu då. Och de spelade emot igår. Men jag tror att liksom, nu är det ett nytt lag. Det är lite annat som står på spel här nu. Det är tredjeplatsen så att... Vi får nog vänta oss lite mer nu. Mm, det tror jag också. Hoppas våra fans fortsätter att följa oss här. Det är några matcher kvar på dagen. Vi vill passa på att ge riktigt stor kärle till vår arrangörsgrupp och alla funktionärer. Ruskigt bra arrangemang. Jättestolt att gå runt med huvudet på tröjan. Jättebra jobbat allihopa. Och vi kommer tillbaka, vi hoppas att vi kommer tillbaka hit någon gång. Jajamän, hoppas vi. Ha det bra, Ansop. Inga brutna ben, armar när du kommer tillbaka. Tänk på tummen. Ja. Over and out.